Alexander Kristinsson, en av förgrundsfigurerna för Hammarby i den här matchen. Antar att det var lite svettigt för dig där ute? Ja, det var jobbigt idag. Alltså, 2-2 var det klart, men vi trodde jag kunde vinna det kampen. Vi ska vinna, syns jag. Vad är det du tycker att ni gör bra? Ja, vi var alltför passiva i andra halvlek. Första halvlek var jättebra. Alltså. Vi skapade hur många chanser helst och fick många jönnespark och den slags. Men andra halvlek var alltför passiv och lät dem komma in i kampen och så var det jobbigt för oss. Som målvakt när man får då ett straffmål emot sig och så en mer eller mindre otagbar nick. Är det jobbigt att ändå försöka känna att man är bra i matchen? Ja, det är alltid dåligt att få mål emot sig när man bara står i ståvakten. Men man måste bara tänka att det är straff och en bra nick, så inte mycket som man gör på. Men ett poäng för Tare, nu på nästa kamp. Känner du att du har kommit in i det allsvenska spelet nu? Ja, det tror jag, helt klart. Det tror jag. Grapparna tänker och fansen och i som kommenterar tror jag också. Så jag kommer gott in, tror jag. Tack. Tack så mycket. Gudmundur Kristinsson.